Hej allesammans och välkommen till en ny serie där jag ska rensa ut mitt smink igen. Bakom mig så ser ni mina sminkskåp och om ni har följt mig ett tag så vet ni att jag har enorma mängder smink. Och i skåpen bakom mig nu så har ni färdigrensade skåp och jag har valt att rensa ut mer, och då menar jag mycket mer än hälften utav min sminkkollektion. Mycket är, används inte längre, gammalt, använt, bleh. Och jag bara känner att det har varit så överväldigande. Den här kategorin är typ störst i hela min kollektion. Ändå är det den jag har rensat ut mest ur. Och som jag använder allra minst. Jag har typ 5 favoriter och sen använder jag ingenting annat. Så läpparna ska få sig någon gång idag. Alltså det är bara korgar efter korgar efter korgar här. Så med det sagt så ska vi rensa här i så inåt helvete. När det kommer till läppgrejerna. Alltså jag har så mycket läppprodukter. Det slutar aldrig att komma. Så låt oss bara börja någonstans. Jag vet inte ens vart alltså. Jag börjar med 3 stycken små här. För det första så är det läpppennor här. Alltså jag använder så lite läpppennor. Jag har precis mina favoriter och sen använder jag typ ingenting annat. So I'm gonna be a savage in this one. Alltså vi snackar brutal. Jag tror att jag gör så här, att den här här får vara skräphögen. Forbidden Kisses från Makeup Store kommer inte använda. Illa Maska är jag över. De här från Essence är jättetrevliga. Alltså de är verkligen det. Men jag använder aldrig dem. NARS. Den här crayon är i för sig väldigt, väldigt trevlig. Den kanske. Jag lägger den i kanske höger. Jag tror att det får bli lite sådana höger här. Body Shop har jag pratat om i mina andra declutters. Det är ingenting jag använder längre typ. Något gammalt. Något gammalt. Russian Matte ifrån Makeup Store. 100% kvar. NYX. Läpppenna kommer inte använda. Alltså mina favoritläpppennor är ju ifrån Makeup Store. Men de här som är skitsmå och så, det skiter jag bara i. Kix finns inte ens längre. Barbie Colourpop kommer jag antagligen inte heller använda. Face Stockholm här är en helt ny. Den kan jag ju ge bort till någon annan. De här är jättefina ifrån Clarins. Det här är, vi ska se ifall ni ser någonting. Det här är Clarins. Lip Rogue Crayon i Soft Berry. Den tror jag får vara kvar. Jättefin. Oanvänd. Alltså jag kommer inte använda de här Plumping Push Up från NYX. Old Rose, nej. Den här gör jag inte heller längre. Jättegammal. De här från Isadora är fina, men alltså jag använder inte den. Fuck it. Gammal, använder inte. Kix finns inte längre. Makeup står liten. Palina, använder inte. W7 använder inte. Använder inte. Colourpop Barbie, alltså det är tråkigt. De är ganska nya, men alltså jag kommer inte använda dem. Kommer inte använda. Det här är Posy Perfect ifrån MAC. Den har jag använt väldigt mycket. Den är väldigt fin, men jag tror liksom inte att jag kommer att använda den. Så jag skiter i det. De här från Pixie är fantastiska verkligen. Det här är, ni ska få veta exakt så att jag inte säger någonting fel. Gel Color Lip och Cheek Balm. Och det här är färgen Push. Posh. Den behåller vi. Nej. Nej. Där är en till ifrån. Den här har jag använt mycket, så det är Pixie. Den behåller vi också ifrån Nude Stix så länge. Revolution, nej. Body Shop, nej. Alltså jag slänger alla de här. Alltså jag orkar inte ens. Jag har det som en liten slänghörn så länge. Och sen de som är helt nya, de kan ju lägga i en, bara ge bort till någon liksom. De där, jag har bara behållit 5 hittills. Det är jävligt bra. Kan ni ge fan i att rulla nu då? De här från Max Factor är ju väldigt fina. Men de som inte är brutna, de ger jag bort. De här, okej, kameran bröts. Men den här som är obrutna, de ger jag bara bort. De här från Ida In The Beauty är jävligt gamla. Nu ska vi se här. De här är jättefina från Beauty Act. De här behåller jag nog faktiskt, även om det är ganska många. Men de är verkligen superfina i formulan. Så de kan nog få vara kvar lite tills vidare i alla fall. Lip Stories ifrån
Sephora använder aldrig. Essence använder aldrig. Använder aldrig. De här är från Wet n Wild, är också väldigt fina. Men jag kommer inte använda de här. Någon kanske. Du vet, jag tror att de är gamla, vet ni. Den här var väldigt fin, men alltså nej. Skit samma. Nej, nej. Den här är helt oanvänd också. De här från L'Oreal har ju varit några av mina absoluta favoriter. Color Reach. Men ingen av mina, den här är ju fruktansvärd. Skulle aldrig ha på mig. Jag hoppas att ni ser någonting. Nej, passar inte på mig. Nu ska vi se här. Jag vet ju vad jag gillar. Och har de inte blivit använda så gillar de inte. Alldeles för ljus. Det är därför de här tre ligger här i. De tar vi bort. Jag behåller den där fyra ifrån. Jag lägger en här nu. En sak som jag ska ha kvar. Sen kommer jag sortera dem sen. De här ifrån Bare Minerals är jättefina. De tror jag att jag behåller typ allihopa. De här Barbie slänger jag iväg. Men de här Bare Minerals är jättefina. Fina verkligen i formulan. Det är deras Mineral List lipstick, den här röda alltså. Wow. Men de här behåller jag. Jag behöver ju inte vara, alltså om jag uppriktigt gillar en formula, jag kan ändå inte ge bort dem. De kan lika väl ligga kvar här i om det är så att jag gillar dem liksom. Det vet inte så. Det är Gloss Gods, men jag tror inte att de gör de här längre. De här är jättefina, men de görs inte längre. Jag har två ifrån NARS här. Jag undrar hur de ser ut. Det är en mörk och en nude. De här är också jättefin formula på. Jag håller mitt enda Gucci. Gucci Gucci, men alltså ärligt talat, att behålla någonting bara för att det är Gucci känns bougie. Jag använder inte den färgen. Charlotte Tilbury läppstiften kommer jag behålla allihopa. Det är typ min favoritformula. Jag har bara neutrala. Färg. Eller vad heter det? Face, nej. Den här var ju fin. Är det här Estée Lauder eller? Jag kommer inte använda den här. Den här kommer jag inte heller använda. De här från Buxom är jättefina verkligen. Alltså verkligen så fina. De får vara kvar. Den här brukar jag kvar för att jag brukar använda den här röda. Men jag har så många röda läppstift. Det kommer ni snart märka. Jag har redan favoriter. Den här från YSL är också jättefin. Men använder jag den här? Ja, det gör jag kanske för den är liksom lite sheer. Jo då. Det här är hittills min sparhög. Den här är nu tom så den plockar jag bort någonstans. Slänga, spara från första stapeln. Jag tömmer den här nu så att den försvinner härifrån. Okej, jag har tre stycken till här bak. Jag kommer ta dem en och en. För det första så är det de här Lauden och de är jättefina. Men om de är obrutna, då kommer jag att ge bort dem. För att alltså, jag hinner inte använda saker. Nu ska vi se här. Den var bruten. Och bruten. De här är jättefina men alltså jag använder inte de här. Vad ska jag göra? Det är inte det att jag inte tycker om dem. Det är bara det att jag inte använder dem. Det här är liksom inte min typ. Nej, jag slänger den. Det här glosset är gammalt och den oljan är gammal. Angående NYX Butter Gloss så tycker jag att de gör helt fantastiska gloss. Men jag behöver inte ha kvar så här många kan jag säga. Utan jag tar några stycken som jag tycker ser fina ut. De här tre kanske ser fina ut. De kan jag spara. Resten slänger vi hörni. Glossiers Ultra Lip är också jättefina. Men jag behöver inte ha alla alltså. Eller behöver jag det? Nej, det behöver jag inte. Det jag kan säga är, de här börjar att bli gamla. Det här är LO Cosmetics Fantastics. De här börjar att bli gamla. Men jag kommer inte gå igenom alla nu. Jag kommer behålla alla. Och sedan kommer jag att rensa de här as we go när jag använder dem. För det här är några av mina absoluta favoritläppstift genom tiderna. Lätt i täckning, eller typ så här medium pigmentering, superglansiga. De har SPF-vis, de är väldigt vårdande. Jag älskar dessa. Jag använder inte alla, men jag älskar dem. Så jag behåller dem och så får jag se vad jag gör. Sara gjorde jag ett test på. Jag köpte hem allting i alla färger. Det är den värsta sminklanseringen i år. Och jag har inte använt ett enda läppstift sedan dess. Så då kommer inte jag göra det. Så jag behåller. Jag lägger alla
Fantasticsen där. Och sen är ju faktiskt inte de här så gamla. Och de är använda allihopa, så jag tror faktiskt att jag behåller dem. För att jag tycker otroligt mycket om formulan. Det är samma sak här. Det här är en formula, vad ska man säga, här har ni alla färgerna. Det här är, det finns en sportsvideo på min Instagram om ni vill se alla färgerna på mig. Men det är också sådär lågpigmenterat till medium pigmentering och jättefina. Så jag behåller dem, gör jag. När det kommer till MAC och Makeup Store, alltså allt det här är gammalt. Jag har älskat de här, en del av de här ifrån Makeup Store är sådana som inte finns längre. Jag ska bara visa dem så här. Men alltså jag kan inte med gott samvete använda dem här längre. En del av de här, det här är den senaste Viva Glammen dock. Den här är inte så jättegammal, den köpte jag förra året. Den behåller jag bara för det. Men alla andra, jag ska inte börja peta i de här. För då kommer jag vilja behålla. Till exempel Ängen görs ju inte längre på Makeup Store. Oj, oj, nu rev jag ner. Och den här är så fin, det här har varit en av mina mest använda läppstift. Men jag kommer inte använda de här. Så vet ni vad? Jag slänger alla de här utan att titta i den här mer. Alla Makeup Store, alla Zara, alltså fuck it. Och som sagt, alla MAC är typ gamla. Jag har några MAC här borta från julkollektionen, de kan jag behålla en stund till. Men these have to go. Så jag tömmer de här nu. Och så går vi vidare. Det här är också väldigt lätt, för det här är läppglans. Jag kan plocka ut de som jag faktiskt kommer att använda. Det är väldigt, väldigt simpelt. Jag älskar de här liftergloss ifrån Maybelline. Och de kommer jag nog, alltså jag har redan rensat ut de färgerna jag inte kommer använda så mycket. Så de fyra som är där kommer jag behålla. Annars, ja, det genomskinliga från Makeup Store, det öppnade jag ganska nyligen faktiskt. Nej, alltså jag slänger de här. Jag kommer inte använda, det är lite Makeup Store, det är lite Beauty Bay, de här från NYX är jättehärliga, men jag har fler här i flera färger om jag skulle vilja ha. Jag använder liksom typ topp tre såna här för att jag älskar Fenty, så resten är liksom utfyllnad för typ videor och sånt, och det blir inte av. Jag får väl, jag vet att det känns jätteslösigt, men jag rör aldrig de här för att de är så överväldigande, alla de här läppprodukts lådorna. Så istället, jag plockar ju typ bara från den här, nu ska vi se, som står, jag ska visa den, som står framme vid mitt sminkbord. Det är den jag plockar ur, resten rör jag typ inte, för att de är så jobbiga. Den ska vi göra i slutet, tänkte jag. För att det är så jobbiga beslut att öppna de här, så jag gör det helt enkelt inte. Så, med det sagt, jag hivar de här. Behöver jag någonsin något igen för en specifik video, då får jag ta den smällen och den här är så jävla fin dock. Den här vill jag nog ha kvar. Okej. Okay. Jag behåller det här Milky Glosset. Det här är Milky Glosset i färgen Milk och Honey. Den är jättefin, den tar vi. Resten slänger jag. Det här är det enda 5 glossen. Eller 6 som jag behåller. Resten hivar vi ut. En lättare kategori. Det här är färgade läppbalsam eller läppbalsam. Alla mina Balm.com ifrån Glossier, de kommer jag behålla. För att jag brukar ha alla färgerna för att jag älskar dem, speciellt så här års. En del är färgade, en del är inte färgade. Den här är också min favorit. Det här är den ofärgade, men min absolut favorit är den som är lite mer rosa tonad. Den ligger i min handväska. Alla mina favoritläppprodukter ligger typ i mina handväskor, vid datorn, du vet, så här framme, whatever. Men den här i den rosa färgen är min absoluta favorit. De här är också helt magiska, men det här är de två färgerna som jag använder minst ifrån Play Glow ifrån MAC. Men jag har behållit så jävla lite läppprodukter att jag tror faktiskt att jag behåller dem också. Resten i den här, jag tror inte att jag behåller dem. Jag har några av de andra färgerna utav det här Make the Make, för den är skithärlig. Det här är aldrig använt. Det här ger jag bort. Cause it's never used. Men de här slänger jag. För att jag har som sagt fler Make the Make lipgloss som jag använder oftare. Så I'll throw them away. Det här jävla monstret då. Här är den som har legat överst som jag bara hivat saker i när jag har använt dem. Jag vet inte, jag behöver bara plocka här. Alla de här LO Cosmetics Magisticken kommer jag ha kvar, för de har blivit mina favoriter under hösten. Indie Beauty, nej. Kylie Lip Kit, nej.
Här har vi fler utav de här lifterglossen. Där är en skimrig, jag behåller den med. All I Am-glossen var ju faktiskt jättehärliga. Den kommer jag behålla, jag har två stycken. Alla 50 gloss kommer jag också behålla. För det är liksom det bästa. De här läppbalsamerna jag har köpt, de är också jättehärliga. Men det är ett rent läppbalsam, så det hörs inte riktigt hit tycker jag. Men gud, sluta. De här är också härliga. Maracuja Juicy Lip. Jag har fler, här har jag bland annat ett till. Det ligger några i min handväska så, de är också härliga. Skit också, det här kommer bli svårt. Och nej, den här videon har ni kanske sett. Det här var ifrån julkollektionen Beauty Act. Will not keep, alltså. Behöver någonting att lägga i. Där är jag så slängd då. Här är All I Am läpppennan också, den gillade jag också. Kylie, nej, nej, nej. Fenty, eller vad heter det, Huda Beauty var jättehärliga, den behåller vi. Där var den andra All I Am lipglosset. Nej, Dior, det här är fel färg för mig. Även hur fin den här än är, alltså. Jag kommer inte använda den här. Älskar lipglossen också från L.O. Cosmetics. Nej, alla de här ifrån Glossgods finns inte heller att köpa längre tyvärr. Älskar formulan, men jag kommer inte använda dem om jag inte, om de inte finns att köpa. Här har vi en utav dem från Fenty Beauty som jag älskar. Det här är Latte Lips som är typ den som är mer nougatfärgad. Den rosa är min absoluta favorit, men den här är A Close Second LH Cosmetics Gloss. Genomskinligt från Anastasia. Ja, älskade läpphänderna från Huda Beauty. Här är ett till från Huda Beauty, den ska jag också ha kvar. Indie Beauty gammal, liquid lipstick, nej. Det är det här med Kaja då, som jag pratat om tidigare videor. Jag vet inte riktigt i vilken ordning ni får utrensningen. Men jag behöver liksom ha kvar de här för future reference. Eftersom ni vill att jag ska recensera Kaja så mycket. Och även om inte jag gör det precis exakt den här sekunden, så kommer jag kanske göra det någon gång. Så jag ska behålla alla Kaja läppprodukterna. Alla läppstiften, de här läppstiften är helt fantastiska faktiskt från Kaja. Det måste jag säga. Och här ligger också då alla mina 50 glasses. De är ju mina ultimata favoriter. So we are keeping those. 50, 50, 50. 50. Alla 50 sparas. De, ingen, nej. Den tar vi bort. It's a Red for Me ifrån Beauty Act är typ min favoritröda just nu. Alltså kolla på den här röda. Det är bra att jag visar det ordentligt. Den är så jävla fin. Så den här I'm 100% keeping. Pat McGrath ska vi ha kvar. Kaja. Som sagt, att det blir mycket kvar i den här är inte så konstigt. För det här är som sagt den jag har dumpat saker i när jag har använt dem på senaste. Den här var ju för fin alltså. Ja, den här behåller jag. Från MAC. Senaste släppen ifrån MAC, jättefina. Det är också såna här lite mer sheera glansiga gloss. Pink Crush. Jättefin. Tar vi, så är det. Nej. Nej, alltså jag gillar de här jättemycket ifrån Buxom, men mina läppar fixar inte. Alltså, jag gillar den här mest. Som är deras plump shot. Så den får vara kvar liksom. Men jag skiter i den här. Ja, det kommer nya varenda jävla år. Här är, nej. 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 Nej, åh. Nej, jag skiter i den. Jag behöll den här ifrån MAC. Och lipglossen ifrån LH ska vara kvar. Där är en till. Det här är min favorit ifrån LH Cosmetics Fantasticken. Den här är snart slut, fan. Där är Pink Opal. Den är absolut, det är min typ favorit nude. Nej. Där har vi lite mer Kaja. Glossier läppglanset kan vi behålla de här två, för de har jag använt en hel del. Clarence läppglansen är också fantastiska. Nej. Nej, jo, den här lilla från Clarence behåller vi. Åh, de här från Milk är också bra, men jag har så mycket. Jag har en annan sån här i min, den är här. Den här använder jag hellre, så då sparar jag den. Pat McGrath lippglosset ska jag behålla. Den här, är det här min favorit? Ja, kolla vilket läppstift från MAC. Men den här kollektionen görs ju inte, jag kommer inte använda den. Samma sak med den här för fan, den finns ju inte att köpa. Liftergloss, okej, bara en till. YSL-penna. I don't know, hur ser min hand ut hörni, hur mår jag? Oj vad fin, okej då. Bara för att du är YSL och du var så fin så får du väl vara kvar. Men alltså jag rensade ändå ut mycket.
mycket ifrån den här. Kolla vad mycket. Jag får väl ändå vara nöjd, även om det är jättemånga kvar här. Så får jag ändå vara jättenöjd över det. Så jag lägger tillbaka dem här i. Okej, vi fortsätter. Det här är den sista stora tabben och sen är det den som jag har framme. Som jag sa tidigare, de här LH Cosmetics läppstiften är några av mina favoriter. Så de får ju såklart vara kvar. De här är helt fantastiska. De kommer i tre färger ifrån Beauty Act. Det är deras Lip Boosting Serum i tre färger. Magiska. Jag testade jättenyligen. Ni borde ha fått den video nu någon gång under tiden jag var på semester. Absolut fantastiska. Här har vi mer 50. Jag kommer också behålla allting ifrån julkollektionen ifrån MAC. För att jag har precis spelat in den videon när jag spelar in det här. Det är ju länge sedan för er liksom, när ni har sett den redan. Men jag vill leka med de här mer, så jag kommer behålla dem lite till. Släng. Åh, jag älskar den här ifrån Hourglass. Sen var det ju det här med lipglossen ifrån Gloss Gods. Den görs ju inte gammal. Sen har vi massa mer. Här är tre stycken nudes ifrån Wet n Wild. Jag behåller väl dem då. Den här gav Angelica mig, men jag tyckte inte alls om den här. Det är Colourpops Fresh Kiss Lip Cream. Sorry min vän. Nej, vet ni vad? Älskade de här, men jag kommer inte använda den. Det var från Bourjois Naked. Sephora, MAC. Här är en helt oanvänd. Här var en till 50 som låg på sidan. Det var en helt oanvänd Wet n Wild. Nej. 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 Jag vet inte ens varför jag behåller sånt här liquid lipstickigt. Jag kommer inte använda det liksom. Nej. Jag skiter dit. De här läpppowderna ifrån Klee är ju jätteroliga. Men det är ingenting jag använder på en daglig basis alltså. Den här från Pure är faktiskt riktigt nice. Älskar de här Juicy Bombs ifrån Essence. Det här var en av de nya formulan från MAC jag pratade om tidigare. Och ett flytande läppbalsam med färg från Make the Make. Den sparar jag då. Och de här ifrån Benefit är jättefina. Men jag kommer inte använda... Oj, förlåt, ni ser ju ingenting igen. Ni kommer... Alltså... Ja, jag behåller den då. Jag behåller en. Och sen, det där är släng då, den där är tom så den hivar jag iväg bakom mig. Sen har jag då den här, nu råkade jag slänga ut några på golvet förut. Men det här är alltså den som nyligen har stått framme på mitt sminkbord. Alla de här LH Cosmetics lipcreamerna är ju nya, de kommer jag behålla, jag lägger dem där så länge. Jag gör så här, jag ställer den här emellan. Det här är spara, det här är släng och det här är den som det är. Och här i är ju sånt som jag har använt nyligen, som ni förstår tycker jag om det. Älskar Fenty. Här har jag läpppennan ifrån Nathalie Berzelius, jättebra. Den här från Melt gillar jag faktiskt inte så mycket. Urban Decay 1993, Hourglass, sån här Full Throttle Lipstick, the first time med den här, jätteljus nude, I love it. Lip Primer från MAC ska vara kvar. Det här är den jag har gillat ifrån L'Oreal-grejen, men den här är så gammal, så den får fan dra åt fanders. Hourglass Lip Velvet, det här är en av få liquid lipstick style läppstift som jag faktiskt tycker om. Och den här är så fin färg, så att den här får vara kvar. Lipgloss ifrån Fenty. Vi har lite Kaja. Här har jag lipgloss ifrån Kylie. Fuck it. Glossiers vanliga läppstift. Det här är alltså inte, det här är Leo. Jag vet inte vad de här heter, de vita. Generation G lipstick. Jag skiter i den. Här är en Gloss Gods som jag har använt jättemycket, men de har ju inte den kvar. Instant Bare och Toffee Hour är två av mina favoriter från Beauty Act, så de får ju vara kvar. Den här Natasha från Indie Beauty är ju fin som fan, men den är gammal nu alltså. Jag är ledsen, Indie Beauty. Nej. Nej. Mina Pat McGrath läppstift ska få vara kvar. Det här är lip primer ifrån Beauty Act. Tycker jättemycket om. Läppbalsamet ifrån Huda Beauty var också jättebra. Oj, här är något som har läckt på den här. Det var Melt läppstiftet som jag testade i en video. Och just den här färgen passade inte mig. Så den får dra åt fanders. Åh, vad klibbig jag blev. Den här var inte heller en favorit. Pat McGrath lip och gloss. Yes.
Oj, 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 jag la den där borta. Nougat-läppstiftet ifrån Rebecca Stella har jag älskat. Clarins, Clarins. Det här är också jättefint från Beauty Act. Deras High Impact Lip Gloss. Det här är min favoritfärg av dem. Sen har jag en massa läpppennor här. Nu ska vi se. Kaja ska vi ha kvar. Burlesque, en perfekt röd läpppenna tillsammans med Russian Red. De här är nya från boxen, så de kommer jag behålla allihopa. Jättefina. Jag behöver inte alla Clarins kvar. Och jag behöver inte den heller. Det här är en brow pen som absolut inte ska vara här. Jag stoppar i det här borta. Den behåller vi då. Max Boldly Bare, så jävla ljus. Fin. Kaja. Anastasia Estée Lauder. Ut fan. Skit i det. Jättefin från Beauty Act. Här var en av dem som jag använt väldigt mycket från NYX. Men jag sparade några andra sådana här ju. This is Milky Gloss. Så jag skiter i den. Här var en tofs. Lip Plumper från Milk som jag tycker bra om. Det här är min favorit läpppenna. Den här och Natural Beauty. Den har jag här. Nej, Nude Beauty och Natural från Makeup. Så de får vara kvar, för det är mina favoritläpppennor genom tiderna. Max Cherry får vara kvar. Och Lip Oilen från Make the Make är skitbra. De här är jättebra. Into Beauty, gammal. Här har jag en fullstorlek i Mystic från Lipo Cheek från Nude Stick. Visst var det inte, det var Pixie och någon annan på Peva som jag sparade. Charlotte Tilbury. Här är också jävligt fin. Ifrån Milk alltså. Den här borde jag använda mer. Det här är Milks Kush Lip Balm. I färgen Canatonic. Jag vill ju använda mina glas. Fenty och Make the Makes jag har kvar. Den här görs inte från den längre. Och så har jag ett Kaja läppbalsam. Det behöver jag fan inte ha kvar. Det var alla för fan inget att heja på. Och det här är då släng. Jag ska givetvis visa er allting i släng. Men nu ska jag organisera läppprodukterna lite grann. Så ge mig en sekund bara. Och här är alla mina läppprodukter nu då. Läppstift, lipgloss. Jag har en specifik med Fenty's lipgloss och ett läppstift. Oj, ett läppstift från Fenty. En med läpppennor som jag egentligen inte behöver, men jag har ändå platsen. Och en med färgad läppbalsam och alla mina balm.coms. Och det är allting för läppprodukterna. I'm so excited. Jag känner mig jätteduktig. Det här känns jättebra. Jag har som sagt inte kunnat använda för att det varit för övermäktigt. Det här känns som en bra mix av dyra och billiga produkter för alla typer av videor. So I'm excited. Good job everybody. Alltså jävlar. Vilken skillnad. Kolla vad mycket. Shit alltså. All gone. Tack för att du kikade på dagens video. Jag hoppas att du gillat den här omgången med Rensa smink med mig. Glöm som sagt inte bort att prenumerera om du inte redan gör det. Och sen syns vi igen i min nästa video. Hej då!